Hallå! Hej! Kan du snurra runt nu? Kom får vi se. Vad är det så sett? Filip! Kom! Kom då! Kom! Nu åker du åt fel håll. Åker du bakåt? Du kan krypa. Jag försöker i alla fall. En gång till då. Försök igen. Vi får se om ni kan.